Okej, lite, jag ska berätta lite kort om vem jag är. Alltså terminologi så vi förstår lite grann. Fikonspråket, vi går ut i Europa, vi går ner mot Sverige och så sen norra Sverige. Så kan vi landa i Arjeplog också vad det lider innan det blir avslutat. Som sagt, Mats Brännström heter jag. Har ett eget konsultbolag, MGB Energy Consulting, sedan 1,5 år tillbaka. Jag har jobbat länge på Vattenfall. Jag jobbar på vattenkraft bland annat i 12 år. Jag är produktionschef för Vattenfalls vattenkraft i Sverige. Då, alltså från Göta älv, alla älvar upp då till Luleälven. Och lite marknadsfrågor. Så jag var på distribution, det här de som jobbar i Sverige. Då var jag investering och underhåll. Och sen innan alla... Då Vattenfall hade flera bolag, då hette Vattenfall Norrvät. Då hade jag en liten lörvig kille här som jag hade med mig. Patrik, han jobbade hos mig också här i de här tiderna någonstans. Yes, yes, det var ordning och reda då, eller hur? Det var annars då. Det var annars då. Som sagt, och sen när jag var remontör, jag har ju varit och skruvat in och ställverk här för mycket länge sedan, vet jag då. Och så kom jag ihåg, apropå Arjeplog, vi var ju jobbade uppe i Sedva, de hade bodde på campingen eller så. Det var den här årstiden då. Alla älgar går förbi. Var det december och sånt där? Är det snart? Jag tror vi såg 50 älgar en morgon då på vägen upp från Kraja upp till Sedva. Där. Det är ju någon speciell årstid. Det var något så fruktansvärt med älg. Och det är väl varje år det där. Men det är sånt där man kommer ihåg. Att se 50 älgar en morgon. Nåväl, det här med lite grann om terminologi. Va? För vi kommer prata mycket terminologi, eller många siffror. Kilo, det känner jag, det är 1000 kilometer och så vidare. Sen brukar man prata om megamiljon, gigamiljard och biljon, tera. Och det är de här olika sakerna, prefix, och de kommer att finnas igen i alla de här sakerna. Effekt, det är det som egentligen är dimensionerande. Det bestämmer kraften, alltså hur mycket tjocka ledningar, hur mycket ska vi ta ut. Alltså, det är den som är viktig. Vi pratar watt, kilowatt, megawatt och gigawatt. Jag kommer att prata ganska mycket megawatt här idag. Ni pratar om solcellernas kapacitet. Vad hade du på solcellernas kapacitet? Hos mig? Ja. Ja, det är 13 kilowatt. 13 kilowatt, ja. Bastu tar 6 kilowatt ungefär. En elbastu och så vidare. Brödrosten 2. Men det pratar mycket megawatt kommer vi prata om här idag. Och så effekt gånger tid. Tid, det pratar vi ofta ett år. Det är 8760 timmar. Om man tar effekt under en viss tid, då får man energi. Och energi då kan man ha wattimmar. Men här har vi pratat mycket kilowattimmar. 3000 kilowattimmar, 7000 eller vad det var. 30000 kilowattimmar. Och 30000 kilowattimmar, det är ju samma som 30 megawattimmar. Men man använder inte i praktiken de orden här när vi pratar hemma med villor. Pratar man fjärrvärme, då pratar man megawattimmar helt plötsligt. Gigawatt, och så då pratar vi på Sverige-nivå, då brukar vi prata terawattimmar. Så att effekt, det är det man, kraften man behöver under en viss antal tid, och då får man energi. Och sen kan man så säga också ta olika matematik på det där. Om man har energin och delar med tid, då får man ut vilken medeleffekt man har också. Jag kommer igen till det där. Sen spänning, det är de här volt. Här i vägguttaget är det 220 volt, alltså det, och tre faser är 400 volt. 20 kilovolt är distributionen runt här, 40, 130 det är som matar upp till Arjeplog och 400 det är det vi har i vårt stamnät som Svenska kraftnät har. Så det är med på effekt och energi, det är två olika saker. Vi kommer prata mycket megawatt och mycket terawattimmar. Yes, här är också grundläggande. El används i samma ögonblick det produceras. Det ska alltid vara balans mellan produktion och elanvändning. Är det för mycket konsumtion? Är konsumtionen mycket och är hög, ja, då måste produktionen gå upp och tvärsom. Det måste alltid vara balans varje sekund. Då. Och det ska vara helt 50 hertz. Är det inte balans, ja, då skiter sig helt enkelt. Och det är alla sekunder gäller det. Och så här kan en typisk vecka se ut. Måndag, natt. Ni såg på Östersunds Mikael, han hade också sådana kurvor. Men mycket på dagen, lite på natten. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag så. Upp och ner, lite användning på natten, mer på dagen och så vidare. Och det fylls då på med kärnkraft från olika fjärrvärme, med vind och vatten. Då. Och det är säkert en vecka ser ut, och här är typiskt ett år. Vinter och sommar och vinter, och så är det variationer över dagen. Då.
över dagen, så att man använder mer på dagarna och mindre på nätterna. Så här. En årskurva, en typisk veckokurva med dagarna. Så här. Är det alltid vattenkraften som är den balanserade? Ja, det kan man utgå i princip alltid. Den är jätteduktig, både effektiv, snabb och kostnadseffektiv. Kärnkraften ligger bra med avtal jämt, den ska aldrig reglera. Den ska väl ligga helst 100%, 8000 timmar, alltså en månad i underhåll. Och det här är typ, om du har ett fjärrvärmeverk eller någon stor industri som ligger och matar ut. Och vinden, den är ju vad den blir. Ibland blåser det mycket, ibland blåser det jättelite. Och sen resten av vattenkraften hand om och balanserar ut hela tiden. Mycket effektivt, och vi har ett fantastiskt system i Sverige idag. Så, nu har vi gått igenom lite grunderna på det här i alla fall. Nu ska vi prata lite mer om Europa, för att det är ett ovanligt mycket påverkan på Europa och på Sverige just nu. Och lite grann är väl den här bilden. Ska vi se, nu kommer den fram. Vi har, man kan säga, vi brukar om dilemma, men här tar vi trilemma, tre saker. Vi måste på något vis, för att få ihop energin, då måste vi se till att vi har en säker försörjning. Det ska vara långsiktigt, alltså miljömässigt hållbart. Och så måste vi vara på vettiga kostnader på något vis. Och om vi tar på oss den tyska hatten till exempel. Då gjorde man ju så att i Tyskland har man ju, tyckte man att det här med kol och kärnkraft var inget bra långsiktigt hållbart. Så att man har ju som tonat ner det till exempel. Och så tänkte man, vi kan köpa gas ifrån Tyskland. Det finns jättemycket gas i Ryssland. Jättemycket. Och det är jättebra priser. Och det här har ju funkat ett antal år jättebra. Priserna har ju varit superlåga. Jag kommer visa priser sen. Men sen hände det någonting här uppe. Ukraina, ni vet, hela det köret. Vad hände? Försörjningstryggheten försvann. Priserna gick rakt upp. Och här var det plötsligt. Ska vi starta om kärnkraft och brunkraft och så vidare. Så att här ser man hur viktigt det är att det här ska hänga ihop också. Och det här kan man ju koppla ihop också till han i Östersund. Han har jättehög försörjningstrygghet. Han har låga kostnader och han har långsiktig hållbarhet. Så han har lyckats jättebra här, Mikael Martinsson, i den här triangeln då. Men den där är så att säga viktig. Den gäller egentligen i det mesta, i stort och smått den här. Att man måste få ihop alla saker tillsammans. Och som du börjar med, Rita, det här är ju väldigt viktigt att vi håller det här långsiktigt hållbart miljömässigt. Så här ser då egentligen Europa ut. Vi tar med lite blekt, men jag kan säga så här, det är olika gasflöden. Dels det här västra, alltså det som finns i Nordsjön, som försörjer Europa med gas. Sen har vi det östra, från Rysslands hållet, som försörjer Europa och öststaterna och speciellt Tyskland med mycket gas. Jag kan säga, det är två vägar, och så finns det en liten tredje väg också. Det är de här från Persiska viken där det går sådana här båtar. De här vägen in upp till Europa. Och de har också en alternativ väg. De går den här vägen, så förser de Kina och Japan med omnejd med gas. Man kan säga att det är de tre spåren man får in gas till Europa. Vad som då kan vara intressant att se, det är den här bilden. Med problemet med minskad produktion och ökat ryssberoende. Här har vi tre kurvor. Den blå. Kommer du ihåg, det är alltså där man kommer från Nordsjön. Det är så att säga successivt som minskar den här gasen från Nordsjön. Däremot så säger jag, då lade man dit, det här är den gulbruna eller vad man ska kalla det. Det är ju alltså importen till Europa från Ryssland. Och så det här är de här båtarna som kommer från Persiska viken. De går ju upp också. Så att man kan säga, summa de här, om man summar ihop dem i den här världen, då blir det ganska lika. Vid varje punkt. Va? Men det hände ju någonting. Ryska gasen stryps ju och blir mycket, mycket mindre. Och det är klart, om den blå går ner och den bruna går ner och sådana där går upp lite grann, då blir det för lite gas. Och för lite gas, vad betyder det? Högre priser. Eller mycket högre priser. Och det där har ju blivit ett jättestort problem naturligtvis. Och en annan kurva på hur priset kan se ut så här. Kommer ihåg, jag sa att det var väldigt bra priser här. Här finns alltså en kurva på Asien är den mera blåa. Europa är gul och USA är grön. Då står vi historiskt läge på de här priserna här nere.
jättelågt. Här står det 2016, 17, babababa. Och så händer det någonting här. Ja, priserna har gått upp och det är kall vinter och gas och det är ryska invasioner och allting. Och då ser man hur priserna här, gasen har gått upp i både i Japan och Europa. Den gröna, det är USA. De är ju självförsörjande. De har inte, ja, de har fått en prisuppgång till det dubbla kanske. Men här pratar vi om mycket mer än det dubbla. Alltså från 8 till 28 till någonstans över 300. Så att det är ju faktor 10. Enorma stora förändringar. Så hur ser det där ut då? Hur ser det där ut då utifrån ett svenskt perspektiv kan man ju fundera. Här har vi lite samma priskurva lite kortare tid. Alltså det gröna det är ju Tyskland och det gula det är ju prisområde 1. Prisområde 1 är ju där vi är här i Norrbotten och norra väst eller och Skellefteområdet. Här ser vi att vi har haft samma priser ungefär i Tyskland och i norra Sverige, men då ser man ju hur tyska priserna har gått upp. Däremot svenska priserna i norra Sverige har ju inte följt med så mycket. Vad händer om vi lägger på Skånepriser på det här då? Förmodligen något helt annat va? De lila. Ni ser att Skånepriserna mer eller mindre stora delar följer det tyska priset. Så då ser man vilken skillnad det är att bo i norr idag. Och mot för att bo där i Malmö. Förutom att man inte förstår språket där nere dessutom. Det är ju inte det lättaste. Så att stor påverkan på priserna från Europa. Och det här... in en fråga. Yes, shoot. Hur har den där kurvan sett ut om vi inte har stängt de två sista kärnkraftverken? Det är ju en väldigt svår, hypotetisk fråga. Ja, hur har en sån där kurva sett ut om man inte har stängt kärnkraftverken? Den har sett annorlunda ut. Men att sätta i siffror. Du kan blanda ihop det med den här bilden också. Det här är de här åren 16, 18, 19, 22 i prisområde 1 och 2 norra Sverige. Det här är alltså Stockholmspriserna, det här är Skånepriserna. Då ser man ju att 2021 drog det iväg och 2022 ändå mer. Och då är egentligen din fråga, hur ska det här se ut med Ringhals 1 och 2? Oerhört svårt att säga, men den har väl hållit sig mer på den gula nivån. Det skulle ha blivit en påverkan ifrån Tyskland då i Skåne, men den har inte gått hit upp. Det har den ju inte gjort, utan den har legat här någonstans. Det tror jag säkert. Sen är det att det som heter Ringhals 2, den var oåterkallig. Den är så skadad, den går inte att få igång. För det var alltså själva grundbotten ner i botten, alltså i strukturen var trasig. Men Ringhals 1 som man stängde senare, den skulle ha gått att fortsätta om man hade bestämt sig före 2015. Men då var det att den var så helt orimlig att hålla i drift på grund av fastighetsskatt. Att det var helt affärsekonomiskt helt omöjligt att hålla den i drift. Den var bortskattad. Politiskt beslut. Så ja. Samma vattenkraften hade jättemycket skatt också. Då togs det ju bort några år senare, men då var det för sent. Jag menar, beslutet att stänga ett kärnkraftverk, då siktar du in tiden framåt och det där. Och det är inte så jäkla lätt att backa då. Tyvärr. Så det var ju ett idag oerhört taskigt beslut, kan man tycka. Får man komma in en fråga till? Ja! Hur hade det här sett ut om man inte hade byggt datacenter i elområde 3 och 4? Nu kan jag inte exakt hur stor volymeffekt de tar. Men nu har det nu påverkat. Det finns ju några stora, ett antal stora där. Och allt bidrar ju på sitt håll. Att produktion bidrar ju med att sänka kostnader. Stora datacenter i söder bidrar ju till att höja dem. Sen om det är, det är ju inte 100% skillnad, men det blir säkert om 5, 10, 20% alltså. Det gör det. Amazon drar ju ett halvt kärnkraftverk. Ja, eller ett block. Ett block, ja. Förlåt. Jag är noga med terminologin. Kan inte komma här och prata fel. Ja, och så sen ser man ju de här priserna. Och det här är egentligen det som visar här, det är ut på ett dygn va. Timme 0 till timme 24. Och här ser man att alla prisområden har ju samma pris fram till 6 på morgon. Så fortsätter några områden här nere då. Ingen större skillnad. Och däremot drar trean och fyran upp här. Och fyran speciellt på kvällen då alla lagar mat. Då går det ännu mer eller. Så att det är skillnad både så att säga på helårsvis och på dygnsvis naturligtvis. Och men vissa timmar är det ganska lika, på nätterna speciellt.
Och sen tror vi då, vad tror vi om vi här uppe då i alla fall? Det, vi säger så här att idag har vi ett produktionsöverskott i norr. Idag så producerar vi någonstans 25 terawattimmar i prisområdet, alltså Norrbotten plus Skellefteå-delen. Och vi använder 10, så det är 15 vi skickar ut på någonstans. Och så sen lägger man ihop med prisområde 2, som det är ändå mer av vindkraft. Så sa vi på norra Sverige, så står det här är någonstans 2022 här, att vi har ett stort produktionsöverskott i norr. Det kommer att räcka i alla fall ett tag till i norra Sverige innan Green Steel och LKAB börjar komma igång i slutet här 27-28 någonstans. Men först då det börjar gå mycket el i norra Sverige. Mm. Det här kanske inte så mycket med elen att göra, men det här tycker jag är en liten intressant bild ändå. Vi pratar om Ryssland och det här. Det här är alltså hur mycket EUs medlemsstater, hur mycket pengar de betalar nu i rysk fossila bränslen då, fördelat på olja och gas och kol. Va? Och det här är en hiskelig massa siffror med nollor. Titta bara på första siffran. Där står det 104 och så en jäkla massa decimaler. Och det här är alltså från 24 februari till idag. Det är exakt 8 månader, va? 24 idag. Så mycket har Putin fått in pengar. Alltså. Kommer du ihåg? Vi har minskat införsel, men priset har gått upp. Och priset så att säga, har jättestor betydelse. På hela fjolåret, 21, så fick han in 99 biljoner. I år han redan på 8 månader fått in 104. Det är de här pengarna som driver kriget. Mycket. Så att trots att man stryper och köper mindre och så vidare och så vidare, så blir det mer pengar. Kanske inte så mycket med energin föredraget idag, men jag tycker det är intressant att känna till det där. Jag visste inte om det. Det här är en länk där det går att se det här hela tiden. Den här tickar och siffran varenda dag. Den här är uppdaterad idag. Så, och det här är en annan intressant bild. Nu ska vi prata miljö lite, en kort om miljö. Va? På den här skalan är det alltså antal volym energi vi använder. Och på den här är ju skalan i tiden då, hur det ser ut. Och här står det 2000 och så är det här till 2016 ungefär. Och då ser man att, nu pratar vi hela världen, jorden runt, jordklotet runt. Hur mycket av vår energi kommer det från vind- och solkraft? Ja, det är knappt att lämna nolllinjen. Övrigt förnyelsebart, vad det är blandat. Vattenkraft och sen har vi kärnkraft och biomassa. Det är de här som vi tycker är nyttiga. Så mycket använder vi i världen energi där. Och den här linjen, det är så att säga totalen. Så att allt som är emellan, det är ju fossilt. Och här står det 1970 så går linjen så här. Och så kan man fundera, var står den här linjen vägen? Tangenten på den. Ja. Det är ingen större matematik och sen tangentriktning där. Det här är hur det borde se ut om vi ska hålla de här miljömålen i världen. Alltså snacka om att vi använder oerhört mycket fossilt. Och då en annat sätt att förstå storleken på den här bilden. Den här röda pilen. Där alltså, vad är vi i Europa? 600 miljoner människor. EU. Det är storleksordningen 500-600 miljoner människor. Om vi i hela Europa skulle sluta använda fossilt så här. Då skulle totalkurvan på gå ner därifrån till dit. Och då säger det någonting. Hur stort det är Kina, Indien, Afrika, Nord- och Sydamerika? Det är fruktansvärt stort. Och här, det här är, tycker jag, en jätteobehaglig bild. Så det visar hur otroligt mycket fossilt vi använder. Och egentligen hur lite vi använder förnyelsebart. Va? Vi måste ju bryta den här trenden. Det går ju inte att fortsätta så där. Och då kan man säga, Sverige, vi är en promille av världens innehåll i människor och sånt där vidare. Men vi försöker ju vara lite i framkant. Och nu tänkte jag att vi ska byta lite grann kanske. Lite grann i framkant. Vad gör vi då i Sverige? Vi använder ju energi. Energi är inte bara el. Det finns ju som sagt alla andra former av energi. Det finns ju så att säga biobränslen och det finns de med bruna fossila och så vidare. Så vi tillför Sverige energi den här vägen. Och sen använder vi dem i industrier, i bostäder och i transporter och så vidare. Va? Nu ska vi se att bildspelet funkar här då. Och det här måste vi minska, det bruna på något vis. Och så vill vi att det här ska öka då. Vi vill ju byta ut det. För det vi egentligen vill göra det är ju att det vi har använt i transporter och i gruvor och så vidare.
det fossila, det vill vi byta ut till något annat till. I gruvverksamheten är det mycket vätgas vi avser att använda. Idag använder man ju kol och koks för att ta bort de syratomerna ur malmen. Och tar man bort dem, då blir det ju så att säga stål. Och istället för att vara kolatomer som binder syret i CO2, då använder man vätgas som är H och så blir restprodukten vatten, H2O. Och då blir det ju väldigt... Men, så det är egentligen man förflyttar energianvändningen från det fossila till ett vätgas som är producerad av el. Och så sen transportbiten. Vi har ju pratat elbilar idag. Det som är förvånande tycker jag det är hur lite vi använder på transporter till el idag. Ni ser det knappast, men här finns det ett super tunt streck där. Det syns knappast. Det är så mycket transporter vi använder i el idag. Det måste ju bli mycket mer, så det är ganska mycket va. Där Robert och alla andra kör elbilar och ni också så att säga. Och sen kommer det naturligtvis nya användningsområden. Batteritillverkning i Skellefteå till exempel. Vi har ammoniak och konstgödsel som vi vill tillverka. Och vi har sällsynta jordartsmetaller som vi vill ta ut ur LKABs gamla lager. Men den här är ändå viktig på något vis att säga att energi in och energi ut. Det vi vill minska den där och öka den här formen av energi. Sen vet vi också att en elbil är effektivare rent per kilowattimme än en bensin- och dieselbil. Nu gick Robert ut, men det är hans paradgren. Det där. Så att det där handlar om, och det där är vi duktiga på. Och sen, det här har då föranlett jättestora investeringar i Sverige. 1 000 miljarder, och nu pratar vi norra Sverige då. Alltså från Skellefteå uppåt i princip. SSAB ska bygga om sin masugn till en som drivs med vätgas. Green Steel ska ju producera fossilfritt stål i Boden. Fertiberia, de vill göra ammoniak och gödsel helt förnyelsebart och fossilfritt. Talga, de ska ju bryta i Vittangi grafit och tillverka det sen i Luleå. Sen ska det bli batterimaterial. Och så RE-m LKAB ska ju som sagt ta hand om sitt stora skrot och så göra ut en massa sällsynta jordartsmetaller. Och så finns en hiskelig massa lista till här med massor av olika verksamheter. Och en annan sak som är väldigt intressant är ju där att man har tänkt bygga en vätgasring runt Bottenviken och med ledningar upp till Kiruna så att säga. Och det där kan ju vara väldigt intressant. Det kan ju bli ett komplement till ledningar att du har vätgasledningar. Då får de klara av väldigt stora effekter att transportera en vätgasledning. Det händer som sagt mycket här, men om vi kommer ihåg, vi ska ta bort det fossila, vi kommer in med en nya, då måste vi använda el. El till det. Och hur mycket el ska vi använda då? Ja, det här är 2 bilder från Svenska Kraftnät. Det är Svenska Kraftnät som har överliggande nät. Jag kommer igen lite mer om det. Och det här är deras olika ansökningar, vad de har från industrier i något utredningsfas. Alltså det som ligger i de närmaste 6-8 åren. Här står det prisområde 1, 2, 3 och 4. Det är totalt 10 000 megawatt, varav 8 000 i norra Sverige. Alltså 80% av alla förfrågningar om nya industrier. Det ligger här i Skellefteå och Norrbotten. Så lite grann i Sundsvallområdet och Stockholmsområdet. Det här är då, säg, de kommande 7-8 åren. Tittar man kanske ytterligare 8-10 framåt 2040 någonstans. Då tillkommer det ungefär lika mycket till i norra Sverige. Här i Kiruna, i Boden och Luleåområdet. Hela här inlandet och Skellefteå. Så att de första 7-8 åren 8000, sen tillkommer 8000 till megawatt-effekt. Och hur mycket använder vi idag i område 1? Kanske idag 1500 eller sånt där, 1500 max, 2200. Här frågar man alltså 8 plus 8, alltså 15-16000. Det vi ligger på 2000 idag ungefär. Det är skillnad. Ett annat, nu pratar vi effekt. Ett annat sätt att visa på, ja just det. Jag ska ta den. Ett annat, ja som sagt, det här ska vi tillföras för någonting då. Då finns det väldigt stora planer med vindkraft. Och nu tänkte jag prata havsbaserad vindkraft. Och då finns det jättestora planer, alltså 126 000 megawatt i planer. Som summerat på de här, det här kommer ju aldrig bli va. Det är ju helt otroligt, men det här är vad man ställt frågan på. Men om det skulle bli en tredjedel så skulle det vara jättemycket. Sveriges maxuttag i el idag, den ligger på 27 000 ungefär. Och här står det 126.
idag. Och det här, den här effekten, det blir då en massa terawattimmar el här bortåt 2040 på 120 terawattimmar. Vi använder 140 idag i Sverige. Här ska elen bli, vinden ungefär lika mycket, dubbelt så mycket som vi använder idag. Och vad är det som händer? Ja, det är de här propellrarna. Det som gör det här möjligt är att de blir bara större och större. De är på olja båda, de ligger utanför skalan, de är väl här nere ska jag gissa i storleksordning. Och så blir de bara större och större och större och större. Så att de jättestora, här pratar om bara 20-30 megawatt på en propeller. Inte så långt fram i framtiden. Men de blir, och det blåser ju lite mer ute på haven än ute på land. Så att de här kommer att ge mer el över hela året också än landbaserade. Så att jag tror det kommer att bli en bra kombo med vind och vind på havet och vind på land i framtiden. Och det är ju ganska bra om det kan komma även i södra Sverige, för det går inte att transportera allt. Och som ni förstår, vi kommer inte ha så mycket att transportera söderut om vi ska använda allting här uppe i framtiden. Ja, så här ser det ungefär ut i elanvändningen i Sverige. Vi har haft en uppåtgående kurva med el per år till någonstans på 1990. Och sen under 1990 är det i princip ligga plant i Sverige på 140 terawattimmar. Hur kan det vara att vara så då? Ja, mycket är att vi har bytt ut direktverkande el mot luftvärmepumpar och annat fjärrvärme kanske. Alla glödlampor är ju borta. Nu har vi bara LED-lampor som tar mikroskopiskt lite el och så vidare och så vidare. Och tänk hur många glödlampor det har funnits i Sverige som har blivit LED-lampor. Allt det där tillsammans, plus att industrierna hela tiden har effektiviserat, har gjort att vi har kunnat lägga på en samma nivå energi elanvändning, trots att vi har, så att säga, använder med el i mycket, mycket mera former ändå. Men det här kommer ju hända någonting nu. Ska vi fixa de industrierna med 1 miljard investeringar och se oss åt och många, många, många tusen megawatt i effekt, så kommer elanvändningen förmodligen gå från 140 till det dubbla, 280-300 här de kommande 25 åren. En kraftig sänk att ligga still i 30 år, så ska vi fördubbla det på en kortare tid än det här. Och då kommer nästa fråga. Var ska det här ske då? Kommer jag ihåg 140 per år i Sverige. Det här är de här prisområdena. Norrbotten och Skellefte-delen här. Vi använder 10 här. Producerar 25 ungefär. Exporterar de övriga 15 söderut till Finland. 10 idag, 17 här i Sönsvallsområdet, 80 någonting, höga 80 i Stockholm och ner i Skåne 24. Det här blir 140. När vi då pratar 25 år framåt, då, de där 10, då kommer de vara ungefär 100 terawattimmar. Här verkar det inte bli så mycket enligt de här planerna. Kan ju bli annorlunda. Lite grann mer här i de här planen, eller den här bilden, så är det väldigt lite i Skåne. Och det här är prov, det här är alltså Chalmers som har tagit fram det här till energiföretagen. Den här bilden, den är ganska ny ändå. Väldigt stort fokus på norr, 1 000 miljarder investeringar, jättemycket effekt, byta ut kolet i gruvorna till vätgas är den absolut största delen av det här, majoriteten är det där. Hopp, inga frågor. Allt är solklart, jag är bara chockade. Är det då så att vad du egentligen står där och säger det, att nu kommer priset att sticka iväg ännu mer för gemene man, så skyddar och skaffa solceller? Ja, det kan väl bli så, men sen är det ju naturligtvis att på samma sätt så kommer ju produktionen att öka också. Måste ju öka. Att du får vindkraft i form av havsbaserade, landbaserade som kommer att hjälpa till och är bra i det här. Och sen det jag vill också säga egentligen som på svar på din fråga, att vi måste vara mycket mer flexibel, för vi kommer ha tider med, sett över året så tror jag det kan vara, sett över en längre period kan det vara samma pris, men vi kommer att perioder med högre priser när det inte blåser, för vi blir så mycket mer beroende av vind, så att när det är vindstilla då går ju priserna upp, så kanske det håller i sig 3-4 dagar där det är ganska vindstilla, sen kanske det blåser i 7 dagar och då blir priserna låga. Och det gäller att kunna parera de här växlingarna, alltså flexibiliteten. Och då kanske det kommer in det där du pratade om, Britta, med lagring och vidare. Att
då kanske man, det man vill göra det är att så att säga kapa tolparna och fylla groparna. Och det var det Mikael Martinsson har gjort. Fast han har ju gått väldigt, väldigt långt måste jag säga. Men att se till att kunna kapa toppar och fylla gropar, det är ju en av de större flexibiliteter man kan göra som gemene man, alltså som individ. Det tror jag. Vara beredd. Det är en följdfråga på det. Mm. Alltså, om ni ska öka effektbehovet så pass mycket är det i Norrland? Vi. Ja. Alltså, hur realistiskt är det för 20 år att kunna få? Ja, och jag tror alltså det vi kunde ju bygga, då vi byggde kärnkraften, då kunde man ju bygga, då fick vi upp den i kurvan under 10-15 år. Varför ska vi inte komma ur? Skillnaden är att nu är det marknadskraften som styr, det var ju så att säga staten som byggde då. Men nu den här förlustfrågan är ju marknadsstyrd. Jag såg bara idag i tidningen, då stod det att Greensteel hade ju fått ihop nu 38 miljarder kronor. De sa att de behövde 40, jag menar de har ju 40 i princip. Så de kommer ju att rulla på. Och LKAB kommer med garanterat att rulla på, för de kan inte fortsätta att leverera pellets gjorda på oljeprodukter, utan de måste leverera sin järnsvamp som då är fossilfri, för det kommer alla kunder att kräva och så vidare. Så att jag tror att det som marknaden kräver det här, att då du ska köpa din bil, du ska inte bara ha en, eller det är Robert, när du ska köpa din nästa Tesla, du ska inte bara ha en batteribil, nu ska karossen dessutom vara fossilfri. Eller hur? Det är inte bara så att säga batteriet som ska vara rent. Alla de här godset i alla fysiska grejer och ben här. Det kommer väl också bli krav att vi vill inte ha någon IKEA vill inte sälja fossilfritt stål. Eller fossilstål. De vill ha fossilfritt stål i sitt sortiment för att vara förnyelsebara. Så jag tror hela marknaden kommer kräva det. Och det gör att den här produkterna kommer att finnas till hands. Och som sagt, kommer du ihåg den där skittaskiga kurvan som gick upp i himlen där. Vi måste bryta ner den och då gäller det att börja. Här och då tror jag här kommer Europa, Sverige ligger ju före och kommer vara marknadsledande i det här. Och dessutom tror jag att det företag som kommer ut först på marknaden, LKAB, Fertiber eller Green Steel, de kommer ju ha marknadsfördelar på det här. Därför har de så jäkla bråttom att komma ut, för de kommer att vinna på det här. Kommer inte vätgasproduktionen att se till att jämna ut priserna på el? Ja, det är mycket möjligt, för att vätgas är i sammanhanget lätt att reglera. Du kan gasa och bromsa ganska bra. Och det är en av de största möjligheterna som finns med vätgas. Det är just att det är reglerbart. Och på något vis dra på när det blåser mycket, som förenklar sig, och hålla igen när det är mindre tillgång och blåser mindre. Så att det kommer vara en av de stora. Och därför det är så stora effekter där, så att då gör det nytta. Det gör jättestor nytta. Sen måste du naturligtvis ha någon annan buffert i något annat ställe. Har du ett vätgaslager eller har du något annat lager som kan... som kan hantera det där. Det är klart, en industri kanske inte kan hålla igen i 5 dagar utan att få en vätgas och stå still. Det kanske blir för dyrt. Men har de något annat lager som hjälper till under tiden, som skapar toppar och fyller dalar, så absolut vätgas. Och får du dessutom den här vätgasringen här, så är det ett väldigt bra komplement. Det var någon mer fråga där bak. Nej, men det var genom det. Ja. Vattenkraften kan ju inte räcka till. Nej. Vi kommer inte få någon mer vattenkraft. Vi kommer inte bygga ut Piteälven eller Vindelälven. Det ser jag som helt utopiskt. Det finns inte en chans. Ursäkta? Ja, tillsammans med vattenkraft. Ja, det är otroligt stor skillnad där. Ja, det tror jag var före. Ja, vattenlagring då? Är det ute eller? Nej, för fan. Jag ska visa en bild sen, men jag kan redan säga att det absolut effektivaste sättet att lagra energi, det är att lagra på vatten på en hög höjd. Det finns ju ingenting som slår det. Vart blir det där? Någonstans. Vi har ett jättestort fint lager här ute, bara utanför fönstret. Det är ett skitstort lager och så vidare. Och vi har ju den fördelen att vi har ett antal lager på ganska hög höjd i Skellefteälven och Luleälven, har ju servomagasin och så vidare. Det finns ju ingenting som slår den energilagringen. Dessutom kan du lagra lång tid. Oerhört billigt och effektivt med ytterst små förluster. Så det är outstanding. Men det blir inget mer. Ja, men jag menar ju till exempel att man kan ju faktiskt pumpa tillbaka vatten. Det är det jag ja. Ta vara på de goda stunderna. Det är en sjö man pumpar i på och så släpper man ner. Jöktan utanför Storuman är väl den som är mest känd som man... Nu tittar upp och tagit igång kanske 2030, hoppas man den ska vara i drift igen. Den har ju varit i drift för 20 år, 25 år sedan. Men då var den för olönsam. Men det är ett sånt, den är ju rejäl, för den ska hjälpa till hela nord-syd
riktningen där, så att pumpa. Men att pumpa nå från en sjö upp, älv upp till en andra sida, det har jag aldrig sett. Men däremot kan man ha speciella pumpkraftverk på vissa ställen. Den har vissa fördelar dessutom, mjukten, att du behöver inte pumpa hela höjden, det finns lite hjälp från sidan där. Det var någon mer vi som vinkade, där var det. Ja, det var ju alltså det här med effektregleringen, så att säga. Därför att, nu var det inne på det lite grann här, men vattenkraften har ju stått för den största effektregleringen tidigare. Ja, och står fortfarande. Ja, och har ju byggts ut ganska sent, så att säga. Och då är frågan om hur mycket mer kan den tåla, så att säga. För att... Det här med vätgas och så vidare, det har vi inte än, så att säga. Utan om man börjar bygga de här stora vindkraftverkena, då är det ju så att då måste du kompensera det med effektreglering. Och då är det frågan om, ska vi börja reglera hårdare i de älvar vi har här? Att alla älvar lever ju under vattenlagar. Och det bestämmer hur mycket du får ha i övre magasinet och nedre magasinet, och hur mycket du får sänka och hastigheter. Det kan ju bli snabbare reglering. Ja, men det finns gränser på hur snabbt man får reglera också. Och sen är det en kapacitet. Däremot har ju Skellefteå Kraft tittat mycket på att på Skellefteälven, eller om vi backar, Luleälven, den är ju dimensionerad för oerhört stort effektuttag under kort tid. Den är ju överdimensionerad, så att säga. Så den står ju för 70-80% av Sveriges reglering, det är ju Luleälven. Där vet jag att Skellefteå Kraft har ju tittat på att anpassa, för där är det väldigt blandat. Vattenfall har tre stora stationer. Jag tror de har byggt för 600 kubik per sekund. Medan Skellefteå Kraft är på 300. Va? Så att de skulle egentligen kunna fördubbla kapaciteten i Skellefteå Krafts vattenkraftstationer i älven. Som är, jag vet inte hur många, 7-9 stycken. Du får inte ut någon mer energi, men du får mycket högre effekt under en kort tid. Och det skulle hjälpa till mycket, för att det är den sista effekten du får bra betalt för. Då. Så att det där vet jag att de har ju tittat väldigt seriöst på Skellefteå Kraft på den frågan. Ja, vi kan ha tid att fråga sen, och det här är jättekul det här. Så här ser elnätet ut. Vi har ett stamnät i Sverige som är ihopbyggt med Finland och Norge, Finland och Estländerna här och Danmark och så vidare. Och vi har samma system och samma frekvens här, så vi sitter ihop. Och det är vi ett sånt här transmissionsnät eller stamnät då. Och det är de här 400 kV-ledningarna. Under det då finns det vi kallar regionnät. Det är ett tiotal företag. Vattenfall är klart dominant här, och det är Vattenfall som har regionnätet hit i Arjeplog bland annat. Och sen har vi då lokalnätet. Det är också Vattenfall som i Arjeplog. Men det finns jättemånga olika. Det är Luleå, Piteå, Boden, Energi, Jokas, Järvi, Belysningsförening, Töre och allt vad de kan heta. Stora och små. Det är 160 i Sverige. Och det är de här 20 kilowattledningarna. Det är de som går här utanför och förser det här anläggningen med ström. Och sen har vi det vi har hemma i huset nere i vägguttaget, så att säga. Så en sån ledning motsvarar egentligen i princip en miljon ledningar som vi har hemma i kapacitet. Därför att ju högre spänning man har, ju högre effekt kan man överföra. Fördubblar man spänningen, då kan man överföra 4 gånger. Har man 3 gånger så hög effekt, då kan man överföra 9 gånger. Alltså det är kvadratiskt förhållande. Så det är väldigt tacksamt att ha höga spänningar för att överföra stora effekter. Och det är därför man har sådana höga spänningar. Då kan man transportera nord-syd i Sverige med ganska små förluster. Men de blir ganska klumpiga, för sen måste man så att säga växla ner de här till mer anpassningsbara effekter när man sen ska komma till slutliga användare. Så här egentligen kan man säga, är ju elsystemet uppbyggt. Nu pratar vi alltså bara ordspråk, så att säga, eller ord. Att du har en det här är ett träd, ser ni trädet? En jättegrov stam, det här är ju transmissionsnätet, det röda. Och sen kommer det här regionnätet, ett antal grova ledningar. Och så sen kommer det, så att säga, det lokala nätet, och så här ute, där är vi hemma i vårt hus eller vår sommarstuga. Eller på ett hus i Östersund, eller ett hus här, eller en stuga i Jäckvik, eller var vi är. Och då går ju elen den här vägen. Vi har egentligen principiellt från stamnätet ut i alla grenar och längst dit ut. Då. Och det är klart att här ute är ju, tänk dig, det här är ett barr, va? Så vi har en grov stam, och sen har vi manta grova kista, sen har vi 5 miljoner ball. Vi har 5 miljoner elkunder i Sverige, som småkunder som vi som sitter här. Som sitter här ute. Det är klart att här ute i det tunnaste barret, du kan inte på julgranen hämta, lägga en kilos vikt längst ute på kvisten. Däremot kan du kanske hänga en tung vikt nära stammen. Det är för samma här. Ska du bygga vätgasproduktion, vi pratar för att producera vätgas, det är jättestora effekter. De måste ligga väldigt nära stammen här. Typ våra gruvor idag, SSAB i princip, de ligger ju här på något vis.
matningen till en sån här stor anläggning. Den kanske ligger rent principiellt här, va? Och sen ligger vi så här som kunder där. Och samma sak, du kan inte ansluta ett stort vindkraftverk här ute. Hur längst ut i ett bar? Det går ju fan inte. Ska du ha ett vindkraftverk så måste du ansluta den stans där det är lite kraftigare ledningar. På samma sätt. Så förstår ni det enkla principen. Trädet är samma som elnätet i sin struktur. Och då får man lite sån här bild härifrån. Ner till villorna där vi bor då. Eller lägenheter där vi bor. Ja, det hoppar jag. Och tittar man då i norra Sverige här på stamnätet. Vi har ett stöd som är uppbyggt egentligen efter Luleälven. Ett antal jättestora vattenkraftstationer. Här är det, av de 10 största ligger ju 7 här i Sverige i princip. Sen finns det ett antal uttagspunkter. Man tar ut mycket i Svartbyn, det är Boden, lite grann i Kalix och det här är uttaget mot Skellefteå. Sen är det inte så mycket uttag så att säga från stamnätet till övrigt här idag. Och under det här kommer det ihåg 400 kilovolt. Där, och så kommer det 130 kilovoltsnätet. Det är blåa här. Och här säger man då egentligen hur mycket effekt man använder i varje kommun. Det här är då hur det ser ut 2020 ungefär. Piteå med 2 pappersfabriker, 250 megawatt. Luleå med 80 000 plus SSAB, 340. Gällivare, Boliden och Aitik, 2 stora gruvor, 400. En stor gruva, här är också lite gruvor. Jokkmokk, Arvidsjaur, Arjeplog, 25 megawatt, Älvsbyn 35. Det är ungefär vad man max tar ut här. Ni Arjeplogsbor plus alla industrier och biltest. 25 megawatt ungefär. Den kallaste dagen på året. Idag är det förmodligen, ja idag då är det ganska låg aktivitet på biltest ska jag tänka mig. Så att här ligger vi kanske på 7-8 idag ska jag kunna gissa. Idag. Men man måste tänka på maxvärdet. Arjeplog, Arvidsjaur egentligen, de är kopplade till Skellefteälvens produktion. Inte till Luleälven. Övriga orter är ju kopplade mot Luleälven. Och ute i Tornedalen, Haparanda, Överkalix och Övertorneå, de är kopplade på 40 kilovolt. Så de har lite tunnare matningar hit ut. Men det är för att det aldrig behövs så mycket mer och det räcker fortfarande gott och väl. Men du får inte in en vätgasindustri hit. Men det räcker gott och väl för bagerier och sågverk. Och ett polarbageri ska ha utan problem kunna rymmas där. Eller ett vanligt sågverk eller vad som helst. 25, du ska komma ihåg den där, vi kommer igen lite mer där. Så här ser då ut Arjeplog, nu zoomar vi in lite grann. Det här är då det blåa 140 kilovoltnätet, det kommer alltså från Vargfors, en ledning via Arvidsjaur. Och sen går ledningen vidare upp till Arjeplog och ställverket, ja det vet ni, vart ligger ställverket Patrik? Ja, precis. Där ligger det. Och därifrån går det så att säga olja, båda, mat och vindkraften in dit. Och så finns en ledning så går bakom Galtisboda och så vidare upp till Rebnus och till Sedva. Då. De här större vattenkraftstationerna. Där. Så ser det ut idag. Och sen som sagt under det här finns det då mycket 20 kilovolts ledning som går ut till hela Arjeplog. Alla byar och samhällen och det är en jäkla massa mil röd 20 kilovolts ledning. Har du någon grepp på vilka det kan vara, men det är ett par hundra mil. Det är mer än 100 mil ja, som går runt i hela samhället. Så idag som sagt, idag använder man max värsta toppen, ungefär 25. Det skulle gå att ta ut 10 till, alltså sett ur 130 kilovoltsnätets synvinkel. Sen är det inte säkert att 20 kilovoltsnätet klarar av det. Men rent elektriskt så skulle det kunna ta ut 10 megawatt mer hit upp idag. Om man då fungerar underåt. Sen har man beslutat en annan sak. Därför att det här området har ju haft lite problem. Eller rättare sagt, det är ju alldeles för klent där. Och matningen dit är för svag. Va? Så då har man sagt att nu ska vi bygga en ny ledning. Egentligen från Bastusel bygger man en helt ny ledning upp via länsgränsen. Upp till Slagnäs och så bygger man en ny station där. Och den här är inlämnad och ligger på... Den som ger tillstånd till sådana ledningar, det är Energimarknadsinspektionen, EI. Så tillståndsfrågan ligger där och väntar på svar. Och det här tror jag vi ska, det här är de uppgifter jag har fått från Vattenfall. Att den ska vara igång 25. Så att det här borde börja byggas på ett tag då, om den ska vara igång 25. Och allting går bra. Sen ska den här ledningen fortsätta från Slagnäs ändå hit till Arjeplog. Och vad är bra med det då? Ja, då får du alltså matning av dels från det hållet
och dels från el. Du får alltså redundans, matning från två håll. Det här är ganska ovanligt att man har matning bara från ett håll. Sen har man ju haft ödrift härifrån för att kunna hjälpa till här. Det var ju i samband med att Boliden hade gruvan i Laisvall. Då kunde man så att säga köra det här på egen kraftstation under en kortare tid i alla fall. Så det finns kvar så som reservkraft, men den är ju ganska kortvarig. Den går inte att köra de många veckor på det, inte. Det är kortare tider. Men åter till den här. Ny ledning, Bastusel till Slagnäs, kommer hjälpa upp jättemycket testverksamheten där. Det är där det är kanske störst problem, vad jag förstår, i kommunen. Ny ledning hit upp kommer att hjälpa till mycket. Så att de här 25 de man idag använder, då skulle kunna öka 80 till. Alltså, över, så vi skulle kunna ta ut över 100 här. Är det här bra då? Ja, det är klart att vilka bilar kommer vara här nästa period, Britta? Ja, det är ju... Inte är det dieselbilar. Utan det kommer att vara elbilar, förhoppningsvis ellastbilar och allt de tillhör det där. Va? Så att ska du nu, om vi sa 1000 bilar här som ska ladda varje dygn. Du som har svårt här, Robert. 1000 bilar va? I här i området. Så att de ska laddas varje dygn. Då. Jag menar, 1000, det finns 1000 villor ungefär, eller vad jag har förstått det. De tar väl en 10 kilowatt. Hur mycket kostar det? Hur mycket ska man ladda 1000 bilar med då? Det är elbilar vi pratar då. Ja, det blir samma. Det blir ungefär 10. Alltså 10 kilowatt gånger 1000 bilar blir då 10 megawatt. Ja, bara det ja. Men de ska ju då kunna, de ska inte stå på kö och laddas vid optimala tiden och smeta ut det. För de ska förmodligen laddas vid ganska kort tillfälle under den tiden. Om man inte kör dygnet runt så vill man ju ladda på natten och kanske köra på dagen eller något liknande. Då betyder det 10, kanske blir 25 istället. Så att då är man kanske uppe på 50 megawatt här eller något liknande. Jag svarar ju med nattladdningen. Ja. Mm. Så att ska du ladda på dagen så blir det helt annorlunda. Ja, precis. Men det finns ett jättebra sätt att smeta ut det naturligtvis för de biltester, men någon sätt så måste de ha en frihet också att bilarna ska rulla dem där jorden, alla bilar 4000 mil per dygn eller 6000 mil eller vad 17 där. Det är jättestora sträckor. Men det här är jättebra, det är beslutat, det är på gång och det här är ju en absolut nödvändighet för fortsättningen här. Sen kan man tycka att det är lite långt bort, det här är ju betydligt närmare. Det kanske går att gasa på, vad vet jag. Om man ska vara jätteoptimistisk kan man tänka att efter 2029 när vi har det där och vi har 80 megawattimmar till. Finns det någon möjlighet för ett stort företag att etablera sig och bedriva någon verksamhet eller produktion som tar väldigt mycket fram? Alltså det här räcker inte för att göra vätgas. Nej, inte vätgas. I mindre portioner, men inte i de här stora portionerna. Men allt behöver inte vara den. Det kan ju finnas andra verksamheter. Alla kan inte hoppa på vätgaståget. Men kom med goda idéer så absolut. Och marknaden är ju, visar en marknad så kommer den ju hit, absolut. Sen då kan man... Men vad händer då om alla de 1000 hushållen, och är det ytterst hypotetiskt, men om alla de 1000 hushållen skaffar batterier... Mm. Och så även om vi inte får så i praktiken så säkrar vi ner till 10 ampere. Mm. Så vi går aldrig över ett effektuttag på 10 ampere. Vad skulle göra för den här typen av frågor som större industrier? Finns det om alla gasar lite mindre, alltså vi är försiktigare på gasen? Det håller jämnare egentligen. Jämnare. För det största uttaget sker alltid runt 18 tiden på dygnet. Man kommer hem, slå på spisen och så vidare. Det är alltid största uttaget. Och skulle man kunna få så en kurva som är jämnare med så att fylla gropar och kapa toppar. Så det är klart att bostädernas andelar där, det skulle ju absolut sjunka betydligt, det tror jag. Om man tänker det på 1000 villor så att säga, som kanske står för 10 av de här 25 idag. Den kallas det dagen på året. Det skulle bli skillnad, absolut. Sen om det blir exakt siffran vet jag, men skillnad blir det ju. Det dit jag ville komma var alltså att fråga, har det betydelse vad vi alla som privatpersoner företar oss? Absolut, allt påverkar ju. Och som jag sa, vad är nyckeln i framtiden? Kommer du ihåg vad jag sa? Det börjar på F-L-E-X-I-B-L-I-T. Mm. Lite grann bara om vattenkraften. Det finns ett antal vattenkraftstationer, Slagnäs, Bergnäs, Rebnis, Edva, Ringsrätt och Salla i olika storleksordningar.
7,8 megawatt, 64,31 och så 0, någonting de här då. Totalt 112 i installerad kapacitet och vindkraften i här är ju 30 ungefär. Och de där ger då 300 gigawattimmar per år och de där ger 80 gigawattimmar. Och när det är så att säga, då kan man tänka mig, vad fan, om vi, varför är det bara 25 och 10? Det här är ju 112. Men det är som sagt, det här är ju att man måste kunna få el oavsett om de här producerar eller inte, utan det är alltså vad ledningsnätet här kan ha för kapacitet hit. Därför är det då 25 och 10 till och med dubbla ledningar så får man 80 till. Va? Det här är naturligtvis bra för det trycker ju in i det här systemet naturligtvis. Va? Men det ska fungera utan att de där två trådarna är i drift. Va? Det är därför att man inte kan utnyttja alla de här megawatten. Dessutom går ut de här alla timmar på dygnet. De går ungefär sett. Jag har räckt ut ett medelvärde. Det blir alltså i snitt är det ju 38 megawatt från den där och vindkraften 30, den ger ungefär 9 megawatt sett över hela året. Sen är det ju upp och ner. Så att man förstår varför det är jättemycket där, men det står 25 och 10 här. Det ska fungera utan de där. I alla dagar på året. Du, jag tror inte är riktigt bra allt det där. Inte för allt också. Vilket inte är bra? Ja, utbyggnaden av det där nätet. För som är i dagsläget så vad jag förstått så är överföringskapaciteten max 30% utav vad kraftverka och vindkraftverka producerar idag. Det blir export utav det där. Det blir... Ja, men så är det ju. Absolut. Du, jag säger du. Ni kan ju inte tillgodogöra allt det här. Men å andra sidan, det är ju timmar på året och det här är noll också. Och då får ni ju el ifrån andra områden. Så att det är ett givande och tagande. Du kan inte vara egoistisk och säga att alla mina kilowattimmar ska jag ha. Jävlar, kommit hit och ta några av. Det går inte. Utan det här måste se, vi sitter ihop i ett nordiskt system. Ibland får du ge till Finland, ibland får Finland ge till oss. Vi tar från Norge. Ibland skickar vi söderut och i framtiden så kommer vi skicka norrut. Va? Så att det här är ett väldigt beroendeligt arbete att man ger och tar i el. Så här då, vad händer i framtiden då? Det här kan ju vara intressant att veta. Det finns ett antal saker som är beslutade. Dels, det är något som heter en grön ledning Aurora, en tredje ledning från Mässau till Finland. Den här är ganska viktig för att den ledningen där gör också att det blir starkare här nere i kustområdet. Det blir så att säga en redundans, en reservledning. Om den här ledningen försvinner så kan man gå den vägen. Så det förstärker upp mycket på kustområdet. Och den här är beslutad och den är igång ungefär 2025. Sen finns det något som heter FÖN, Fossilfritt Övre Norrland. Det är ett beslut också som är taget. Och nu pratar vi bara Svenska Kraftnäts investeringar. På 8 miljarder, där ska man förstärka kustområdet här nere med 2000 megawatt till. För att kunna hantera Green Steel, SSAB och allt vad de kan heta. Och förutom att man ska tillföra mycket mera effekt så ska man göra det här på halverad tid. För tidigare sådana här ledningar på 400 kilovolt, de har tagit 13-14 år att bygga. Det har gick åt fortare att bygga en Öresundsbro än att bygga en nedledning. Men det har varit oerhört jobbigt med alla prövningar hit och dit. Nu försöker man jobba lite annorlunda, parallella processer och villkorad upphandling så att man skulle kunna klara det på 68 år istället. Så att här då, framåt 2027-2028 så ska man kunna få till mycket mer el här. Och då blir det att då förstärker man upp Svartbyn 2 som är, det här egentligen, det här är bara till för H2 Green Steel. De som fick sina 40 miljarder här idag. Det ska bli en förstärkning ner till Luleå, en 400 kv till Luleå. Och här ska då så att säga SSAB och alla de här som finns här nere kunna få mer el. Här nere är Högnäs, det här är alltså Skellefteå, Northvolt. De ska ju fördubbla sin fabrik. Då behöver man förstärka ledningarna dit också. Sen har vi någonting som heter LKAB. Man börjar ju här i Vitåfors. Där har man ju påbörjat redan anläggningen. Där kommer man dra minst en ledning från Paris och förmodligen en ledning till dit. Så det här är vad som är på gång inom närtid. Och närtid är alltså de kommande 7-8 åren. Då, som gör en kraftiga förstärkningar här. Finland, blir det några ledningar därifrån också? Ja, den här är befintlig, men den här kommer man att, egentligen, den ledning som finns här från Finland via Kalix till Svartbyn, den är sträckad, men man gör att man river den befintliga och sätter dit en kraftigare.
Så den här kommer, kapaciteten kommer att öka på den väsentligt. Så att därför är den sträckad, så att säga, den är inte helt ny, men man skickar upp nivån på den, kapaciteten på den. Sen då, om man då tänker ändå längre i framtiden framåt, var det väldigt svårt att se de gula. Ja, där kom de gula. LKAB, så att säga, de absolut största elanvändarna, 70 terawattimmar. Kommer ihåg 40, 140 i Sverige. De här två, de här tre orterna vill ha 70, alltså 50% av dagens el. Då måste man ju förstärka upp dit också. Det här är alltså min egen tanke där. Noterade, det är inte SSVK, men det här är sannolikt, det kan bli så här. Att man bygger dubbla ledningar dit, man bygger ihop Norge hit. Vindkraft ifrån havsbaserad vind och vattenkraft här in dit. Och sen måste man ju bygga ledningar söderifrån. Och varför då? Inte det för att leda strömmen neråt, utan för att leda strömmen uppåt. Kommer bli ganska mycket vind, precis som område 2 Sundsvall. Det kommer bli en stor leverans av el från Sundsvallsområdet uppåt hit i det här området. Ja, inklusive då Arjeplog också. Så det där är då, där är vi ganska många år framåt, men så där är det sannolikt det blir. Och här på plats då. Nu. Som sagt, Arjeplog, ny ledning, Slagnäs ner till Vargfors. Du ser här, då får man alltså dubbla matningar och dubbel säkerhet. Det blir en helt annan tillförsel hit i Arjeplog och Slagnäs här. Så det är ju skitviktigt, så att säga, att få ihop det där dit. Absolut nödvändigt. Ja, just det, då stannade jag där. För då hade jag en massa extra bilder. Jag ska ta en bild till. Det var någon som frågade om lagring här. Jag hade en extra bild på den. Ja. Vi har 2000 vattenkraftstationer i Sverige, varav 150 här i norra Sverige, som står för 95% av all el. Och här nere ligger alla volym. Här finns 1500 vattenkraftstationer. De ger mindre än 2% av Sveriges el. Skitmånga små ger egentligen ingenting. Jättemånga stora och ger mycket. Så här, jag gjorde en mycket enkel bild. Det var någon som frågade om lager. Här har vi kapacitet. Och här har vi en tidsskala. Sekunder, minuter, timmar, dagar, veckor, månader, kvartal, år, flera år. Och då pratar vi om, du som pratar om vattenkraftmagasin. Jättehög kapacitet, jättelånga tider kan man lagra vatten. Alltså. Jag menar, det som ligger här uppe i Hordavan och så vidare, det kan, innan det har gått i Skellefteälven, det är ju någon gång i april det kanske. Innan allt har gått iväg. Och Sarva till exempel i Luleälven, det räcker ju flera år det magasinet. Dessutom är det en oerhört kapacitet och den kan också jobba ner mot väldigt korta tider också. Batteri, det pratar mycket batterier här. Det är ett batteri, det är ju så att säga, det är ingenting för att lagra här borta, absolut inte. Utan batteriers lagring, vi pratar om, de är jätteduktiga på sekundnivå, apropå att hålla frekvensen och hjälpa till. Många sådana specialapplikationer, minuter, timmar, möjligtvis dagar. Han pratar om att han klarar sig ett dygn eller ett par dagar. Mikael Martinsson här, att han är väl tangerad dit någonstans ungefär på den nivån. Och, så, då, och nivån är ju kanske, det var ju 13 kilowattimmar eller var. Så att det är klart för hans förbrukning eller för hans är det varit så högt, men det behövdes ju inte mycket mer. Men kapaciteten är hög på korta tider, men den blir betydligt lägre på lite längre tider. Så ett batteri, det är sällan mot veckor eller aldrig mot veckor normalt då. Sen pumpkraft pratar ni om. Det var någon som pratade om det. Det är typ, det kan man ju laga kanske dag. Idag är det ju många pumpkraft, de är byggda för 8-9 timmar ungefär. Det är normala magasiner på ett pumpkraftverk idag. Klart kan du ha ett pumpkraftverk som kan hålla 7-8 dagar. Det skulle vara värt oerhört mycket. För då kan du så att säga följa de här tidperioderna med lä, alltså mindre vind kontra mycket vind. Så att ett sånt skulle vara helt suveränt att ha en pumpkraft som kolla, istället för att kolla 8 timmar kan hålla 8 dagar. Va? Vätgas, det går ju att lagra lite besvärligt, man måste komprimera det och jättehöga tryck och så vidare. Däremot vätgas är ju närbesläktad med ammoniak, det är ju väldigt nära att göra, man gör ju ammoniak och vätgas. Det där är lättare att lagra, det kan man lagra betydligt längre tider, högre kapacitet. Så jag tänkte jag stannar med den där lagringsbilden då. Då är det fritt att fråga eller så får ni gå hem. Eller jag stannar kvar och svarar så länge ni vill.
Jag undrar förstås hur det kommer att gå när man nu förändrar elprisområdena med de här stora satsningarna i norr. Bra. Jag tror inte att det kommer att bli ett prisområde. Det kommer Svenska kraftnät aldrig acceptera. Det är helt omöjligt på grund av de strukturer vi har över Sverige, Nordsyd. Och vi har ett antal flaskhalsar och egentligen det där man har satt de här gränserna mellan ettan, tvåan, trean och så vidare. Va? Jag är svårt att tro det. Och skulle man göra ett, det skulle inte bli billigare i Sverige, det skulle bli dyrt överallt. Alltså vi är 10% av antalet människor i prisområde 1 och 2, 90% av människorna bor i område 3 och 4. Va? Så det är bara att tänka. Hoppas det här med. 90% av människorna, de har ju otroligt mycket. Så att om de sjunker, får de sjunka så mycket, men alla andra kommer att gå upp sådär. Så, men jag tror inte det kommer att bli ett prisområde. Vi kommer att ha kvar, möjligtvis att vi slår upp ettan och tvåan, alltså Sundsvall, Luleå till ett. Men de, vi är ju nästan bröder där, det är inte många timmar. Så kan du göra något Stockholmsområde, ett Skåneområde och sånt där. Men det tror jag. Jag tror att det går inte att göra ett. Och ytterst opraktiskt också. Kan du lova det? Jajamän, det. Mera frågor? Då stannar vi där och du står kvar en stund. Absolut. Om någon vill komma och fråga någonting som man inte begrep och inte vill att alla andra ska veta att just man inte begrep, så är du kvar. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Jag tycker själv att det har varit jättespännande att lära sig mycket. Och vet du väl 17 hur fort Robert brukar säga att man ska skulle ha monterat solcellerna redan i förra veckan egentligen. Och det håller vi väl på att ha lärt oss. Robert? Ja, bra att du sa solceller. Jag tänker nu så här, att efter att ha jobbat med lite i motvind med byggnadsnämnden när man ska bygga lite grann, då funderar jag, vad gör kommunen nu för att förenkla det här med energibesparande? Egen vindkraft, egen solkraft, eller ska man stånga pannan blodig igen? Eller vad gör kommunen? Finns det någon som kan svara på den frågan här? Det är ingen byggnadslov om du inte förändrar byggnadens konturer på solceller. Det är bara en anmälan. Om du sätter solceller i terrängen då? Ja, kanske. Men det jag vet inte, jag tror inte att någon av oss som är här är... Jag jobbar ju inte med de frågorna längre och inte Albert heller, så att ingen av oss kan svara på det. Nej, nu säger jag som en bög i fjällström, men inte kabel. Vi är inte kapabla att svara på den frågan. Fler frågor? Då tackar vi så hemskt mycket för idag. Tack så mycket. Och så avslutar vi den här inspelningen. Men jag törs inte riktigt, Robert. Det är väl bäst att du får göra det här.